Hej Kajsa! Hej Lotta! Nu är det uppföljning nummer 5. Så pass. Så pass. Det har snart gått ett år. Ja, Ja. tänkte. Ja, nej, men det har ju varit härligt att följa din resa. Ja, vad kul att du tycker det. Precis. Alltid någon som är road. Ja, men det är ju ditt jobb liksom, tänker jag, så det måste ju vara intressant. Jag brukar ju säga det, att det känns som jag är väldigt unik här, men det vet jag inte hur jag är. Jag önskar att det inte vore det i så fall. Ja, nej, men vi har ju förmånen att få följa många människor med allehanda typer av symptom. Alltså, det finns ju ingen gräns för vad vi behandlar, om man säger så. Alltså, homeopatin eller jag tänker överlag alternativmedicinska behandlingsformer. Så vi möter ju människor i alla olika situationer och alla tänkbara symptom. Det är ju så. Men nu är det väldigt mycket mental, emotionella, psykisk ohälsa som yttrar sig på väldigt många olika sätt. Det är en ökande grupp och ja, mycket olika saker. Medicin, jag tänker sån här allopatisk medicinsk förgiftning också. En ökande grupp tycker jag. Jag vet inte riktigt. Alltså det är ju liksom man tänker sig, men varför ser vi så mycket sånt nu? Jag har ju ingenting så här att jag har statistik och kunna peka på det, men Nej, bara men du på, märker en skillnad. ja, men visst, bara på min mottagning så märker jag liksom att det händer någonting med människors hälsa överlag så där. Då kan man ju spekulera vad det beror på, men generellt liksom Eller så är, vet vi. eller så vet vi, men upplevelsen är ju att människors hälsa är lägre och att kroppen har inte samma motståndskraft. Och då reagerar man mycket mer på allting. Man kan liksom inte stå emot det här som man har kunnat klara. Men Alltså, inte min, kan jag säga. inte nej. Den är stark som vanligt. Vi ska hoppa in i din värld. Ja, vi pratade lite innan här, så att ja, om du vill får du fråga om det, just att jag är så fascinerad över min kropp, hur väl den läker och hur den fungerar, om du tycker att det är viktigt att ta med det. Absolut, absolut. Du fick ju en högre potens sist av ditt medel som du har fått upprepa var tredje vecka. Och vi har ju inte hört någonting däremellan, så jag vet inte någonting vad som har hänt. Men du Nej, vi fick ju. brukar ju höra så en gång, men det har vi inte gjort den här gången. Nej, men precis. Nu har jag liksom. Jag tror vi har haft mycket båda två. Verkligen. Och så brukar det vara så där också att du som klient får ju också höra av dig om det är någonting speciellt. Det är Ja, det och det gör sättet jag. man bara meddelar mig. Men fick du någon reaktion när du började med den högre potensen? Nej. Nej, det har du kunnat fått tidigare och det är lite unikt för dig också att få så pass mycket reaktioner efter varje steghöjning, om man säger, potenshöjning. Så det har varit lite speciellt för dig, men det är ingen reaktion på den högre Vad potensen. Och innebär det nu då, när jag inte fått någon reaktion? Är det bra eller dåligt? Nej, men det är helt okej. Alltså det är inget dåligt, utan Nej. det är bara att du har tagit med samma medel. Och så har vi höjt potenserna gradvis allt eftersom. Och man brukar liksom inte få först försämringar varenda gång man höjer potensen. Utan det är liksom en vanlig reaktion att det är så. Det unika med dig är snarare att du har reagerat med först försämring efter flertalet av de här potenshöjningarna. Och ganska starkt också till och med. Ja, det var väl en, var det förra gången, va? Ja, Tror jag. Ja, då precis. var det ordentligt. Då var det ordentligt. Ja, nej, nu har jag inte märkt någonting. Nej, men du har upprepat var tredje vecka. Hur har du mått under perioden överlag sådär? Överlag har jag mått bra, känner jag. Och det kan jag ju säga de som märker att jag har ju väldigt låg energi idag, men det beror på att det har hänt lite saker med min mamma senaste dagarna som jag bestämt att inte gå in på för hennes skull. Så att idag är jag mer att jag är ganska, eller jag är väldigt tom, jag känner ingenting och det är ganska skönt. Det har varit, ja men jag har varit i chock helt enkelt. Det är ganska skönt att inte känna någonting. Och sen var jag uppe fram och tillbaka till Lindesberg idag och filmade en grej med Marianne Liljeholt. Så jag gick upp tidigt, sovit dåligt, inte ätit, så att jag är lite trött nu känner jag, men mest är jag tom sådär. Och det är faktiskt väldigt skönt, så att om jag har lägre energi så är det därför. Ja, men precis. Men annars har jag mått bra tycker jag, det har inte varit någonting sådär. Du har känt dig stabil emotionellt. Jag tror det har varit Vad sa du? humöret. Ja, humöret var det stabilt. Ja, det har det varit. Jag skriver lite samtidigt här som vanligt. Jag ska se lite grann sånt som vi pratade om förra gången.
Du hade också bra energinivå. Du hade lite besvär. Alltså, du har haft besvär med armen där, höger arm. Och det hade du fortfarande lite grann förra gången också. Sen hade du också skiftat till vänster arm på samma ställe där. Du fick ont när du försökte resa upp armen bland annat. Ont morgon och kväll. Det var ingen skillnad om du exponerades för varmt eller kallt heller. Men du gjorde lite sjukgymnastövningar också. Men hur är det med armen nu? Höger och Alltså vänster. jag känner ju när jag lyfter så här, men det är liksom inte så här så att jag tänker på det, utan om, eller om jag tänker på det, men inte så här så att det är om min arm, så att det känns som att vänster känner ingenting, utan det är höger igen. Men det är mer om jag lyfter den, där kan jag känna här uppe. Men inte något så här att jag inte klarar mig som det var ett tag. Så jag skulle säga att det är liksom typiskt stabilt. Ja, precis. Vi får se lite Stabilt grann. ont. Ja, men visst. Och vi har ju liksom kunnat se det där att du har fått den här smärtan i axlarna när du har exponerats för mycket känslor. Och då borde jag ha jätteont nu kan jag säga. Ja, precis. Vi avvaktar några dagar och ser lite grann om det händer någonting. För den reaktionen kommer ganska snabbt inpå. Har vi sett. Så att nu är ju det här så nytt för dig. Men jag tänker att vi får se lite grann de närmsta dagarna om det händer någonting. Vi pratade lite grann om utbrändhetssymptom förra gången också. Du hade fått frågan från en läkare bland annat som liksom funderade om det fanns något sånt. Om du upplevde dig själv utbränd eller om det var mer läkaren själv som kommenterade. Nej, men det gör jag. När jag tänker på liksom att om det blir för mycket och stress och så där, då blir det blir kaos. Alltså jag klarar inte av stress. Så att absolut är jag 100% utbränd. Är det framförallt att du känner att tankeverksamheten fallerar, om man säger så, att du inte kan tänka eller? Alltså, ja. Det går inte att förklara, utan det känns som att det blir kaos bara. Och liksom att då blir jag så här trött så att jag känner att ja, men då måste jag nästan sova en stund liksom för att jag får inte ihop det. Men däremellan har jag god energi, men just det att det blir för mycket, det känns som att min kropp stänger ner. Hur är det ifall du är ute bland, alltså om det är mycket intryck överlag sådär? Alltså inte så att du känslomässigt påverkas av det egentligen, men om du är ute i liksom, jag menar köpcentra eller om du nu är ute någonting så, men sjukhus eller alltså där det är mycket rörelse, mycket händelse, mycket ljud. Påverkas du av det? Nej. Utan det är mer så att jag tänker i och med som vi har pratat om här, att jag har ju valt att leva mycket själv. Och nu har jag umgåtts med lite olika människor liksom här över tid och sådär. Men jag kan känna att när det blir för mycket, i och med att jag är van att vara själv, så insåg jag att jag har någon form av social baksmälla. Att jag tycker att det är skönt att vara själv emellanåt och få sitta och redigera eller det vad jag gör liksom då, då. Så att jag har ju inte något behov hela tiden. Det finns ju de som inte kan vara ensamma och tycker om. Och det gör jag tycker om. Men till slut så känner jag att när det blir för mycket, då känner jag att det är skönt att vara själv en stund. Längtar du efter människor någon gång? Att du känner att du vill ut och möta människor? Ja, det gör jag. Ja, men det är bra. Ja, det är som du säger, det här liksom med utbrändhetssymptom, det kan ju yttra sig på så många olika sätt. Och det är ju, för de allra flesta så behöver man liksom lugnet och vilan. Men man kan ju vara i vilan men längta efter människor och då börjar man må dåligt på grund av det istället. Att man liksom inte får den här sociala Ja, upplevelsen. precis. Och sen är det vem man umgås med, liksom att det är inte personer som är negativa och bara liksom ältar saker så här. För det sliter ganska hårt på mig. För att då ska jag behålla på att parera eller hjälpa eller något sånt där. Utan att jag får vara vaksam på att jag tar hand om mig själv. Ja, men precis. Ja, men det är bra. Du sa att du sov inte där jättebra förra gången. Du hade svårt att somna och så vaknade du några gånger per natt. Sådär. Men du kunde ändå somna om. Alltså det är lite olika. Ibland, igår så somnade jag faktiskt med kläderna på. Alltså jag var helt slut igår, men jag förstår det för det har varit mycket. Men jag somnade liksom med kläderna på och sen ska jag upp tidigt i morse då. Så i natt har jag sovit bra. Men att jag var extremt trött och så där trött brukar jag inte vara. Utan jag kom att jag skulle, ja,
Jag skulle lyssna på en video, hade jag bestämt mig för, innan jag somnade. Och så märkte jag att jag somnade ifrån den. Alltså det kan inte ens ha tagit en minut. Jag tror jag försökte 20 gånger och somnade. Och det är inte likt mig, men det har varit extremt, ja, de här sista dagarna då. Så det kan vara förklaringen att jag är helt utmattad. Men det är lite till och från. Hur har svårt att sömna varit under perioden så där överlag? För det var ju, vi såg sist i september. Jag tänker, hur har sömnen varit? Har du Alltså haft? det är lite svårt och jag kan säga så, och jag tänker inte gå in på det just nu varför, men jag har ju opererats ganska nyligen och på grund av den operationen så har jag fått haft en ganska speciell sovställning, så det har väl inte bidragit till någon särskilt god sömn, om vi säger så. Så att det är lite, och just nu så, jag tror att det är mer till och från. Men jag tänkte, kan du när du ska sova så där, kan det vara så att du ligger och funderar mycket, att du fastnar i tankar eller Nej, nej. sådär? Att du, kan du ligga vaken ett tag innan du somnar? Nej, men jag ligger och tittar på TV. Det är kanske det som är problemet. Är det bara för att du tycker att det är liksom skönt att göra det, eller känner du att du behöver kolla på TV för att somna? Ja, jag tror det. Och jag tror inte att det alltid är det bästa för mig. För sen är TVn på. Och så vaknar jag av den. Så det kan ju vara den som spökar. Tycker du om liksom att ha TVn på, alltså det här ljudet från någonting när du ska sova? Jag antar att jag gör det eftersom jag har det. Så att jag släcker ju aldrig tvn och lägger mig och sover. Nej, nej, Nej. men precis. Så att ibland har jag tänkt det, så att om jag analyserar det själv så tänker jag att det kanske skulle vara bra för mig om jag stängde av den eller satte den på timer. Ja, det beror på lite grann. Alltså, det jag möter ju människor som de har, alltså de behöver ha det här ljudet runt omkring så de känner sig tryggare, eller det kan vara att de bara har lättare att slappna av. I det fallet så är det ju, men då är det ju någonting positivt att ha på. Men för mig blir det lite grann kanske lite symptom också. Ja, men just att jag kan känna att jag vaknar av den. Och de gånger som den har stängt av sig själv, då har jag ju faktiskt märkt att, och då har jag sovit helt annorlunda, för då har det varit tyst. Så att jag tror inte att jag behöver det. Utan det är mer det här om det, att jag vet inte. Men min egen analys är att jag kanske skulle må bättre av att somna utan TV. För att den är avstängd. För då har jag upplevt att du har en mycket bättre sömn. Jag ska jobba på det. Vaknade du sen någonting under nätterna då? Du beskrev det förra gången att du vaknade flera gånger varje natt. Ja, jo men det gör jag. Det gör du fortfarande. Är det någon speciell tid som du börjar vakna? Alltid så här klockan två eller någonting? Nej, jag vet häromdagen så var jag jättetrött och somnade. Men det, som sagt var, det är ju konstigt eftersom jag opereras och sådär. Och så tänkte jag, så vaknade jag och så tittade på klockan. Klockan var 7. Åh oh, gud vad skönt, klockan är 7 på morgonen. Och bara inser att klockan är 7 på kvällen. Jag bara, nej. Ah. Det kändes som jag hade sovit en hel natt. Så att jag är liksom, i och med att jag sovit så dåligt så har jag liksom, när jag väl har somnat, då har jag varit jätteglad. Så att jag har ju sovit liksom när det passar. Just för att jag inte har kunnat sova. Alltså det har ju varit jättekrångligt att sova. Men jag känner att i natt känns det som att jag har sovit bra. Utom att jag vaknade med alla kläder på och allting och tänkte, ja. Och så visste jag att jag skulle upp. Var det 4:45 i morse tror jag. Jag lägger in att du ändå kan vakna några gånger varje natt. Att det är så där för dig. Men det är inte någon speciell tid, men du somnar om sen i alla fall. Ja. Hur är det när du sen vaknar på morgonen? Känner du dig utsövd eller är du väldigt trött då? Hur känns det? Nej, jag tycker nog att jag är utsövd. Alltså jag är ju väldigt pigg på dagarna, även om man inte kan tro det just nu. Som sagt var, men jag är väldigt pigg och glad och sådär. Utan nu har vi en extrem situation just nu. Men som sagt var, ja, men det tycker jag. Men det är bra. Har du speciella drömmar? Åh, du och dina drömmar. Jag frågar om dina drömmar. Oj, oj, oj. Ibland tänker jag ska skriva en bok om mina drömmar.
Ja, du, mina drömmar. Men du hade Adam. spännande drömmar förra gången som du beskrev. Det var sådana här drömmar i drömmar. Så här att jag skrev upp lite grann om det. Jag får ju information i drömmarna och ja. Har du haft några speciella drömmar under den här perioden som du tycker har varit så återkommande eller som har varit på något sätt utstickande på något vis? Jag brukar skriva upp dem just nu, som sagt, just nu är jag så himla tom så att just nu kan jag inte komma på det, men jag skriver upp det. Men det har väl varit några grejer, då måste jag ju kolla, då är jag inte förberedd då, men jag skriver ju upp dem. Men det har varit några grejer, men som sagt, just nu kommer jag inte på vad det är, men det är väl alltid för mig. Lite spännande. Alltså, de skulle kunna bli en hel bok. Jag skriver bara att du har drömt mycket under perioden, att det händer mycket i Och ditt det liv. gör jag ju alltid, så det är ju ingenting annorlunda. Nej, men precis. Det är ju liksom en väldigt djup resa som du är i, alltså en djup läkningsprocess. Och det är ju så här kroppen jobbar, att det blir små, små, små steg hela tiden. Och det är en väldigt subtil läkning. De allra flesta upplever ju läkningen väldigt subtil, så där så att man tycker själv att har det hänt någonting? Ja, men det känns så, det är precis så jag känner, men det har inte hänt någonting under den här perioden, så känner jag. Det känns som att det är första gången det inte har hänt någonting. Ja, Ja, men men det är det är vanligt. ja, jo, men så är det absolut. Men det är liksom det här att har du haft fortsatt bra energi, du känner att kroppen liksom är stark, att du har liksom motståndskraft, att du har liksom varit frisk. Och det är sådana saker också som är en del i den här läkningsprocessen, att man är ändå stark. Så att det är liksom att, som att kroppen bara alltså jobbar på egen hand. Jo, men jag tänker just när du tar upp det, men jag tycker att jag bevisar verkligen det, för efter operationen då så jag har inte behövt något smärtstillande alls. Jag har inte haft ont. Medan personalen undrade om jag överhuvudtaget hade blivit opererad på nattpersonalen. Så att jag har ju varit jättepigg. Alltså det är som att det inte har hänt någonting. Och jag känner att det blev ju verkligen ett kvitto på hur stark min kropp är. Och hur bra den fungerar. Så det är väl verkligen ett kvitto. Och jag hade ju Precis. med mig min egen mat och eget vatten och sådär, så de blev ju väldigt nyfikna på vem jag var. Och de var jättegulliga, de liksom värmde det i ugn, inte mikro och sådär, så som jag ville ha det. Och vi hade värmt jättefint och sådär, och varit jättenyfikna på, och tyckte att det var så fascinerande att jag var så pigg. Alltså de undrar ju verkligen liksom, har du verkligen opererats? Ja, och det var ju kul, för att ja, jag visste ju inte. Så att det tycker jag, det är ju verkligen kvitto på att min kropp är stark. Ja, men absolut. Och du har ju liksom byggt upp din kropp under det här året också. Och det är det där att man vet ju liksom inte, men vad är det att ha ett starkt immunförsvar? Hur liksom reagerar kroppen? Man har ju alltså en slags referens till sånt man har varit med om tidigare, hur kroppen har kunnat reagera i olika situationer. Hur mycket man svarar på förkylningar till exempel, alltså återkommande man är förkyld, feber och sådana saker. Det där är ju liksom också en bild över hur immunförsvaret så pass starkt det egentligen är. Jag tänker på hela försvarsmekanismen sådär. Och människor kan missta sig och tro att hög feber och kraftiga förkylningar är liksom ett svagt immunförsvar, men det är egentligen tvärtom. Ja. Så att starka förkylningar och hög feber, precis som vi har pratat om tidigare också, men att det håller sig under kortare tid. Det är liksom ett starkt immunförsvar, och att inte ta febernedsättande. Men vad tänker du det här? För att jag har ju aldrig hört talas om att man inte har ont. Är det också något speciellt, eller är det vanligt liksom, att jag inte behövt någon smärtlindring, och jag visste ju inte hur jag skulle klara mig hemma själv och sånt där. Så alltså, det har ju inte varit något problem alls. Har du känt någon smärta överhuvudtaget? Eller har du Nej, liksom bara egentligen inte. varit Ja, det känns i princip som vanligt, och det är jättemärkligt. För jag var ju verkligen, hade gjort matlådor, verkligen preppat allting, gjort en sån här sängbricka med allt, hade allting nära och liksom tänkte att ja, jag var inställd på att jag skulle få några tuffa dagar. Och sen så liksom hur bra som helst. Så det är jätte, men har du hört något liknande? För jag är jättefascinerad. Alltså det mer vanliga det är egentligen att man är överkänslig mot smärta. Så att allt upplevs som smärta. Att man minsta lilla liksom blir så att man har alltså kroppen är så sensitiv på alla sätt. Det är det mer vanliga, alltså i så fall när man pratar smärta. Så jag har aldrig någonsin lagt rubriker på, alltså symptomrubriker på när man inte känner smärta. Så Nej. jag ska kika på det där lite grann. Redan om det finns några rubriker på det överhuvudtaget. Det har jag aldrig sett på.
Det är därför jag tänkte att det är lite unikt att inte känna smärta överhuvudtaget. Och jag tänker så här, som sagt att jag väljer att inte berätta just nu för att jag kanske gör en video om det, men jag behöver processa lite saker. Men det är en ganska stor operation. Så det är det som är så fascinerande. Att jag liksom inte... Så det är som vanligt. Det är ingen Nej, som men kommer att precis, märka det det är ens. liksom... Jag får titta, Liksom... det finns så mycket på den här typen av rubriker, så jag ska kolla lite grann själv. Men jag är ändå medvetet tagit lugnt för att jag vet att jag är energisk och gör gärna för mycket. Och jag har ju fått en tillsägelse att jag ska ta det lugnt även om jag tycker att jag kan. Så att jag har ju bromsat mig själv också. Men det har ju, jag har ju varit så rastlös. Och bara liksom typ ligga i sängen och titta på TV. Alltså det har ju varit så tråkigt. Ja. Men samtidigt känner jag att det har också varit skönt. Men mest tråkigt. Mest Så att tråkigt. det, ja. Vad blir det för dig när du liksom inte får utlopp för din energi? Jag tänker att du säger att du är egentligen rastlös och du liksom är energisk, mycket Nej, jag energi. är inte rastlös. Det tycker jag inte att det är. Jag har lätt att ta det lugnt och sådär. Men det är nog mer bara för att det är ungefär som att man vet att nu får man inte göra någonting. Det är ungefär som att säga så här, ja men man får inte gå ut, det är det enda man vill, då vill man gå ut. Ja, så. Precis. Ja, så att... Och även om jag känner så att, ja men gud, jag kan laga mat och jag kan fixa och så vet jag att nej men det får jag inte. Jag ska ta det lugnt. Så jag bara så här, liksom så. Så att det var mer det här... Så det var en utmaning så, men jag är ingen rastlös person, utan som sagt, jag har väldigt lätt att ta lugnt. Men det var nog mer att jag inte fick, fast jag kände att jag kunde. Men då har jag lyssnat väldigt mycket på det här för att, ja. Och Ja, då... nej, man uppfattar inte dig som rastlös överhuvudtaget. För det kan man ju se liksom, att man sitter och rör på sig mycket till exempel. Eller att det är ändrar kroppsställningar. Jag ser på en gång när jag möter klienter som är rastlösa så är det ett helt annat uttryck. Ja, nej, det skulle jag inte säga att det är. Men bara för att jag inte är... inte rastlös så kan jag ju vara energisk och jag menar, glad och tycka om att göra saker. Det kan gå fort när jag gör det, men jag är inte rastlös. Jag brukar tänka att jag är väldigt lätt för att ta det lugnt. Ibland kan jag säga att jag är en ganska lat person, men det vet jag inte hur många som håller med om. Men ja, jag väljer det själv. Alltså när jag gör någonting, varför ska jag göra det långsamt liksom? När jag kan, alltså, jag vet inte. Men nej, det är jag inte. Nej.